Och sen så har vi känslig hud används vanlig och det är ett vanligt shampoo med känslig hud typ. Jag vet inte vad det är. Och sen har vi en super. Den här är, jag vet inte vad det är, men någon aloe vera grej. Och jag vet inte vad det är. Men detta ska vara liksom det är bra för hud. Håret och allt sånt där. Ingen aning vad det är, men jag har aldrig testat de här produkterna, men jag får se vad jag får resultat. Jag har duschat och jag kan rekommendera eller inte efter. Jag vet. Nu är jag trött så jag mumlar hela tiden. Men detta ska jag testa och jag ska resonera detta. Puss och kram. Godnatt på er. Jag älskar er.